Vad kan du göra i din vardag att lära sig mer svenska? Hej. Hej. Kardemumma. Vet du vad det betyder? Nej, jag vet inte. Okej, men jag kan titta. Vet du vad? Vi ska fråga nu. Vad betyder kardemumma? Det är en krydda. Krydda? Ja, en krydda. Jag ska visa dig. Har den i en burk här. Så. Du kan lukta. Dufta. Lukta. Känner du igen?